Sedan har vi värde för den här funktionen. Hmm, okay. Den här skulle jag välja att skriva om lite grann. Så jag skriver här raden under. f av x är detsamma som x plus 5x i kvadrat genom x. Så. Jag kan faktorisera ut ett x ur båda termerna här i täljaren. Så då får jag x parentes 1 plus 5x delat med x. Och då ser jag att jag kan förenkla bort ett x här ur täljaren och nämnaren. Så den här funktionen då kan jag skriva som 1 plus 5x. Så det jag ska derivera är 1 plus 5x. Så då skriver jag f prim av x är lika med. Derivatan på 1 är 0. Derivatan på alla konstanter är 0. Och sen har jag 5x och derivatan på 5x är 5. Så där har jag svaret.